Bara de som inte Kjell behöver visa körkort. Varför är det så? Det ska jag berätta, men inte nu med en gång. Det var så här, jag skulle skaffa surfplatta. Åkte till ett köpcentrum här i Norrköping. Går in där, rusar ut henne ur en butik. Hörru du, vi har en drive! Vi har en drive! Vi har en drive! Häng med in där! Kolla, kolla! Du kan få en surfplatta på köpet! Jag kollar på surfplatta. Jag tänkte, det här är ju mitt livs chans. Vilka var de då? Vad tre var det? Men du sa dem till mig. Vi måste kolla så det platsar i den här driven. Så det platsar. Då har du körkortet med dig, ja. Jag slängde fram körkortet. Jag hade hållit på att mixtra lite med datorn där. Jag kollade på surfplattan där. Fan, vad fin, vet du. Ja, då sa han, ja. Jag ser att du har Telia, sa han. Har du dina loginuppgifter? Ja, jag har glömt lösenordet. Ja, det var synd, ja. Men det gör inte så mycket. Jag ser, du platsar. Mitt nuvarande abonnemang kostar 600. Nu skulle jag få ett abonnemang som var dubbelt så bra. Minst dubbelt så bra. Det skulle kosta 1200. Men då skulle jag få surfplatta. Surfplatta på köpet. Jag som var så sugen på en surfplatta. Men jag var lite misstänksam. Jag var tveksam. Kände det här 1200 dubbelt så mycket bara för att få en surfplatta. Visst igen, den var värd 5000. 5000 var den värd. Alltså i och för sig, den gick ju att köpa för 2000 på Elgiganten. Men har man fått en surfplatta av 3, då har den ju ett helt annat värde liksom. Bara känslan av att man har fått surfplattan på köpet av 3, det gör ju att den är värd 5000. Så jag räknade och delade och höll på det. Men jag var tveksam. Alltså, då skulle jag få 2 surfplattor. Men jag var tveksam, jag var tveksam. Då skulle jag få en Herman Cardan högtalare också. Men jag var tveksam, de kollade och de höll på att argumentera och så. Nej, det här skiter vi, så jag går nu. De var nästan att jaga mig genom halva stan. Jag överdriver inte. Men i alla fall, då gick jag bort till Kjell & Company. För jag hade spanat in en surfplatta som jag ville ha. Jag hade fått reklam i mejlen. Jag hade skrivit ut på skrivaren allting, man skulle ha körkort med så allting. Så jag går fram, jag ska ha en Denver surfplatta. De är bra, va? Så lägger jag fram körkortet. Vad lägger du fram körkortet för? Det är bara de som inte Kjell som behöver visa körkort. Var det så alltså att de som inte Kjell, de skulle få 20% den där dagen. För Kjell hade namnsdag och de andra fick 10%. Tänk om man ändå hade hetat Kjell. Då hade man fått 20% på Denver surfplatta. Jag ska byta namn till Kjell. Man kan ha flera namn. Jag ska heta Kjell. Man har 20% för varje gång man heter Kjell. Får man allt gratis på Kjell & Company. Så är det. Flugjävel. Men några dagar senare i brevlådan kom det ett brev. Du hade 3 gjort en kreditupplysning. En kreditprövning på mig. Var inte det rätt så fult gjort? De blev av med mitt körkort. Fick mina uppgifter. Flugjävel.